Alors tout d'abord, on peut se comparer aux autres. Först och främst så man kan ju faktiskt jämföra sig med andra. Mais c'est pas parce que quelqu'un fait mieux que toi que tu es pas quelqu'un de bien. Men det är ju inte, även om det skulle vara någon som är lite bättre än vad du är på någonting, så betyder ju inte du att du är mindre bra. Det betyder inte att du är mindre bra därför. Tu peux te dire, tiens, je vais essayer de faire comme cette personne. Då kan du ju tänka sig att okej, men jag ska försöka göra på samma sätt. Est-ce que quand, par exemple, tu fais mieux quelque chose qu'une copine, tu te penses supérieur à elle? Om det är så här, om du vet att det är någonting som du är bättre på än en kompis, tycker du då att du är mer värd än den kompisen? Tu te penses supérieur à elle? Tycker du att du är bättre än henne? Ok, Nej. donc tu vois bien que ça n'a pas de sens. Så det är liksom, att det är ju egentligen jättekonstigt att tänka så. Chacun de nous devons essayer de donner le meilleur de nous-mêmes. Vi måste alla tänka på att vi ska göra det bästa vi kan. Et nous ne devons pas être en compétition avec les autres. Och vi ska inte behöva konkurrera och tävla med andra. Si on doit être en compétition, c'est avec soi-même. Om det är någon man ska tävla med, då är det sig själv. Et on ne peut pas se juger à travers ce que les autres ont. Och man kan inte döma sig själv utifrån vad andra har och gör. Il faut déjà que toi tu te dises ce que j'ai, je suis très heureux de l'avoir. Man måste inse och säga till sig själv att det jag har, det är väldigt bra. Et c'est pas parce que quelqu'un a des super baskets, des super pantalons, super pulls, que c'est quelqu'un de bien. Och det är inte bara för att man har jättekola skor eller någon jacka eller byxor, för att det skulle behöva vara någon jättebra person. J'aimerais juste vous dire que je suis spécialiste pour reconnaître les gens de grande qualité. Och jag kan säga så här, att jag är expert på att känna igen personer som har bra, av hög kvalitet. Et vous êtes tous les deux de grande qualité. Och båda två ni har jättehög kvalitet. Et n'oubliez jamais ça. Så det får ni aldrig glömma. D'accord? Okay? Vous devez toujours être fier de ce que vous êtes, parce que c'est la chose la plus importante du monde. Ni måste alltid vara stolta över vem ni är, för det är det viktigaste av allt. Regardez-moi. Kolla på Les mig nu. yeux déterminés. Okej. Regardez les yeux déterminés. Kan ni titta på mig nu liksom verkligen se övertygad ut? Ça me plaît, ça me plaît. Ja, det gillar jag. Parce que les enfants, soignez l'estime de soi. Det är viktigt att ni ska se till att ni har självkänsla. C'est la chose la plus importante. Det är det viktigaste. Donc vous allez grandir et vous allez toujours essayer de faire très attention Och när ni växer upp, då måste ni alltid vara väldigt uppmärksamma. à avoir une bonne confiance en soi. Se till att ni ska ha gott självförtroende. Par contre, ne tombez pas dans un piège. Men det är en fälla ni inte får gå i. Parce qu'en règle générale, pour avoir une bonne estime de soi-même, certains méprisent les autres. För en del gör så att det krävs för att de ska ha god självkänsla. Då måste de se ner på någon annan. Parce que la bonne estime de vous-même va vous emmener très loin. För med bra självkänsla kommer man väldigt långt. Moi, je suis né aux Antilles, dans un petit village. Jag föddes i Västindien i en liten by. Okay. Tous les gens me regardaient en me disant « Oh, il est pauvre, il vit dans une maison en bois. » Och folk kollar på mig och sa han är fattig, han bor i ett litet trähus. Il n'y avait même pas de robinet. Vi hade inte ens rinnande vatten. Est-ce que vous imaginez une maison sans robinet? Ou est-ce qu'il n'y a pas d'eau? Kan ni föreställa er ett hus utan rinnande vatten? Mais ça ne veut pas dire que j'étais moins bien que les autres. Men det betyder ju inte att jag var sämre än de andra. C'est pas parce qu'il n'y a pas de robinet d'eau à la maison que je suis moins bien que quelqu'un. Det är inte för att inte vi har några vattenkranar hemma för att jag skulle vara sämre än någon annan. Et c'est pour cela que je vous dis, les enfants, faites très attention. Ne pensez jamais que vous êtes moins bien que quelqu'un. Och det är därför det är så viktigt att ni tänker på det. Tro aldrig att ni är sämre än någon Je annan. compte sur vous? Kan jag räkna med att ni... Je compte sur vous ou pas? Ja, kan jag räkna med Non, er? j'ai pas entendu. Ben, Je hörde compte inte. sur vous ou pas? Non, j'ai pas entendu. Nej, jag hörde Est-ce que je inte. compte sur vous? Kan jag räkna med er? Non, j'ai pas entendu. Nej, jag hörde inte. Ok, d'accord? Ok, la princesse? Okej, prinsessa. Jamais. Aldrig. Applaudissements, s'il vous Nu plaît. vill vi ha applåder. Alors, les enfants, sachez que lorsqu'on est jeune, très souvent, à vos âges,
c'est aussi normal de penser ces choses-là. Och en sak är ju så att när man är i eran ålder, det är ju ganska vanligt och det är inte konstigt om man har såna här tankar. Att man jämför sig med andra. Mais en grandissant, il faut apprendre à vous aimer et être fier de ce que vous êtes. Men ju äldre ni blir, desto mer måste ni lära er att vara nöjda med er själva. Bra, jag kommer skicka med en läxa till era lärare att ni ser till att ni pratar om vad självkänsla och självförtroende är i klassen. För det är väldigt viktigt att man får möjligheten att göra det. Så jag tänker ta med er det och så gör ni det under de kommande veckorna. Tillbaks då. Både du och jag, Lilian, jobbar med ungdomar på olika sätt. Så jag tänkte fråga dig, vad är det som du tycker är så viktigt med att få jobba direkt med ungdomar? Moi, je pense que déjà, c'est essayer de les écouter. Ja, jag tror först och främst att det är att lyssna på dem. Parce que très souvent, les enfants ont des questions. För ofta så har ju barn frågor och funderingar. Et il faut faire en sorte qu'ils puissent poser tout type de questions aux adultes et qu'on essaie d'y répondre. Och det är viktigt att de kan ställa alla sorters frågor till vuxna och att vi svarar. Je ne sais pas comment ça se passe ici en Suède, dans les familles ou à l'école. Est-ce que les enfants ont le droit de poser beaucoup de questions aux parents? Jag vet inte hur det fungerar här i Sverige, men är det så att barn kan ställa frågor till sina föräldrar? Ah ben vous avez beaucoup de chance. Ja, då har ni tur. Quand j'étais petit, dans ma culture, en fait on posait pas de questions aux adultes. För där jag växte upp i min kultur, där var det så att barn skulle verkligen inte ställa några frågor till vuxna. Et dès qu'il y avait des adultes qui parlaient, on disait aux enfants, allez, vous sortez là. Och så fort de vuxna började prata, så sa man till barnen, okej, nu får ni sticka ut. Donc vous avez beaucoup de chance. Så ni har verkligen tur. J'aurais aimé être enfant en Suède. Jag hade velat vara barn i Sverige. Tack så mycket. Vi går vidare då. Som filosof så kan det ju vara intressant med böcker. Så först tänkte jag fråga dig. Du har ju skrivit böckerna som ni har läst. Visst har ni läst dem här? Vad tyckte ni då? Jättebra. Ja. Och hur kändes det att få liksom möjlighet att ge någon form av litteratur som unga kan få läsa och lära sig? Alors, tout d'abord, lorsque j'écris des livres, que ce soit pour les enfants ou pour les adultes. När jag skriver böcker, vare sig det handlar om att skriva böcker till vuxna eller barn, j'essaie d'écrire le livre pour le petit garçon que j'étais. Så tänker jag alltid att jag skriver för den lilla pojke som jag var en gång i tiden. Parce que ce sont des livres que j'aurais aimé avoir. För det här är böcker som jag verkligen hade velat ha. Enfant, pour gagner du temps dans la compréhension du racisme. För då hade jag kunnat förstå det här med rasism så mycket tidigare i mitt liv. Et pour alerter les enfants en leur disant que le racisme, le sexisme, l'homophobie, c'est avant tout des habitudes. Och för att kunna varna barn och att de kan lära sig att det här med rasism och homofobi och sånt där, det är liksom bara någonting man har hört och lärt sig. Et il faut faire en sorte de ne pas reproduire ces mauvaises habitudes. Och det viktiga är att just såna här dåliga vanor och det är att man måste se till att man inte för dem vidare till andra. Est-ce que vous vous rendez compte, les enfants, que en fait tout ce que vous faites, parfois c'est juste lié à des habitudes? Har ni tänkt på att saker som ni gör ibland, ni kanske inte ens tänker på varför, men man gör saker av gammal vana. Ou les parents ont l'habitude de faire ça, ils vous disent bon, il faut faire comme ça. Och så kanske era föräldrar alltid gör så och säger att ja, så här gör vi, så här ska ni göra också. Et à l'école, on vous dit qu'il faut faire comme ça. Och i skolan kanske man säger så också. Et parfois, vous refaites les choses, parce qu'on vous a demandé de faire. Ibland så gör ni saker bara för att någon har sagt till er att ni ska göra det. Mais votre façon de penser aussi, malheureusement, c'est le même type de fonctionnement. Men tyvärr är det så att det här gäller inte bara saker man gör utan kanske sånt man tänker och tycker också. Donc voilà pourquoi il faut lire beaucoup. Därför så är det viktigt att läsa mycket. Pour pouvoir avoir beaucoup d'informations.
För att man ska få så mycket information som möjligt. Et pour que vous puissiez choisir ce qui vous paraît juste. Och så att ni själva kan avgöra vad ni tycker verkar riktigt. Voilà. Donc voilà pourquoi je fais des livres. Jag tänkte, om det går bra för Lilian så tänkte jag fråga vad ni tycker om att läsa för böcker. Il faut demander aux enfants qu'est-ce que eux aiment lire. Qu'est-ce que toi tu aimes lire? Ah, qu'est-ce que j'aime lire? Jag tänkte att vi frågar till publiken eftersom att det är på Bluetooth. Ah, vi d'accord. kommer dit. Alors, Vad finns det för olika böcker som ni tycker om att läsa? Ce sont les livres que eux aiment lire. Jag gillar att läsa böcker som dokumentärer. De som är lite läskigare. Ja, jag vet inte. Ska vi ta det? Ja. Jag gillar att läsa deckare. Där har vi en hand. Ja. Jag gillar att läsa lite fantasyböcker. Ska vi se, vi har en hand där. Gul tröja. Där. Ja, du kan ta först också. Ja. Jag gillar att läsa roliga böcker och dagbok för alla mina fans. Du, blå tröja kan också säga. Samma. Jag gillar samma böcker. Jag gillar att läsa spännande böcker. Ja, ska vi se. Och jag gillar att läsa skräckböcker. Ska vi se. Och jag gillar att läsa matteböcker och inspirerande böcker. Vi hör ju att det finns väldigt många olika typer av böcker som alla kan vara kul att läsa. Men här tänkte jag fråga vidare till Lilian. När du var liten, vad fanns det för typ av böcker som du tyckte var roliga att läsa? alors, moi je lisais les bandes dessinées. Jag läste serieböcker. Et vous savez quoi? Pendant très longtemps, lorsqu'on me demandait est-ce que tu lisais des livres quand tu étais petit? Och ofta när man frågar mig, läste du böcker när du var liten? Je disais non. Så svarar jag nej. Parce que je pensais que les bandes dessinées n'étaient pas des livres. För jag tänkte att serieböcker, det var inte riktiga böcker. Et pendant très très longtemps, là ça reste entre nous les enfants, hein. Och under en väldigt lång tid, och nu vill jag inte det här stanna mellan oss alltså. Même quand j'étais joueur de foot, Till och med när jag var fotbollsspelare. j'achetais toujours des bandes dessinées. Il y a une bande dessinée qui s'appelle Picsou. Je sais pas si vous Köpte connaissez. alltid serieböcker. Det finns en tecknad serie som heter Picsou. Jag vet inte om ni känner till den. Vous connaissez Picsou? Non, vous connaissez Picsou? Va? Känner ni till Picsou? Eh ben, même quand j'avais plus de 25 ans Till och med när jag var äldre, jag var mer än 25 år, et on était en voyage dans So- les avions, så var vi ute och vi flög, je m'achetais mon Picsou. så köpte jag mitt exemplar Et av je lisais mon Picsou. Picsou. Och så läste jag l'avion. Picsou på C'est planet. trop bien Picsou. Jag älskar Picsou. Spirou c'est pas mal, mais Picsou c'est mieux. Ja, Spirou, det är okej alltså, men en Picsou ändå, det är ändå bättre. Donc c'est ces livres-là que je lisais petit. Et puis ma maman m'avait aussi abonné où je recevais tous les mois un livre à lire. Och sen hade mamma, hon prenumererade så att, på en bok, så varje månad så fick jag en bok. Et quand ma maman m'avait abonné, j'étais pas très content. Och jag kan säga att jag är inte jätteglad över de här hon prenumererar på böcker åt Et je mig. me disais, mais c'est pas possible, pourquoi il veut que je lise un livre tous les mois? Och så säger han, men herregud, varför måste jag läsa en bok varje månad? Elle doit pas m'aimer. Jag tror inte hon älskar mig faktiskt. Et en fait, j'ai compris en grandissant que c'était énormément d'amour. Och sen förstod jag när jag blev vuxen att det låg ju väldigt mycket kärlek bakom de här att hon Alors, qui prenumererar på n'aime böcker. pas lire ici? Finns det någon här som inte tycker om att läsa? Ok. Pourquoi tu n'aimes pas lire? Varför tycker du inte om att läsa? Viens. Les deux, venez. Båda två. Venez. Yes. Alors, pourquoi tu n'aimes pas lire? Varför tycker du inte om att läsa? De böcker jag läser inte så spännande.
De böcker jag läser är inte så spännande. tellement intéressants, ils sont pas intéressants. Et toi, pourquoi tu n'aimes Och pas varför lire? tycker inte du om att läsa? Parce qu'il För jag har svårt att läsa. pour lui de lire, il a des difficultés. D'accord. Tu as des difficultés. Du har svårigheter. Alors, chacun de nous, nous avons des difficultés à faire des choses. Men alla här, det finns ju alltid saker som vi har svårt att göra. Même les adultes. Även vuxna. Par exemple, moi, il y a plein de choses que je n'arrive pas à faire. För jag till exempel, finns massor med saker som jag inte kan göra. Mais c'est pas parce qu'on a des difficultés qu'on va pas le faire. Men jag tycker så här att även om saker kan vara svåra så betyder inte det att man inte ska göra dem. Nous sommes d'accord. Är vi överens? Les enfants, je vais vous expliquer pourquoi. En fait, même en cas de difficulté, il faut continuer à faire les choses. För jag ska försöka förklara varför det är så viktigt att även om man stöter på motstånd och det känns jobbigt att man ändå ska fortsätta att göra det. Chacun de vous ici, avant de marcher, vous n'avez pas pu marcher. Hein. Tänk alla här, en gång i tiden så kunde ju ni faktiskt inte gå. Donc, chacun de nous ici, nous étions à quatre pattes, comme ça. Så alla vi här har en gång i tiden bara kunnat krypa. Et petit à petit, on se lève. Men plötsligt så allt eftersom så börjar man kunna ställa sig upp. Et vous savez ce qui se passe au début? Och ni vet vad som händer i början då när man ska börja gå? On tombe. Man ramlar. On tombe tout le temps. Man ramlar ju hela tiden. Est-ce que vous pensez que il faut insister ou il faut rester à quatre pattes? Så vad tycker ni? Ska man liksom ändå köra på och försöka eller ska man fortsätta att krypa? Fortsätta. Il faut continuer, bien évidemment. Ja, det är klart man måste ju fortsätta. Donc c'est pour cela que dans votre vie, lorsque vous allez avoir des difficultés, il faut juste réfléchir que il faut pas s'arrêter. Det är därför om man stöter på saker som man tycker är lite jobbigt och svårt så måste man tänka nej, jag ska inte ge upp, jag ska fortsätta. Et vous savez pourquoi on réussit à marcher? Vous C'est vet qu'il y a ni- toujours, Vet ni varför man till slut lär sig att gå? il y a toujours des gens qui vont nous donner la main pour nous aider au début. För det kommer alltid finnas någon som hjälper och håller den i handen för att vi ska lära oss det här. Alors ceux qui n'aiment pas lire, ceux qui pensent ne pas aimer lire, Och ni som inte tycker om att läsa eller som tror att ni inte tycker om att läsa. nous sommes dans une bibliothèque ici. Vi är ju faktiskt på ett bibliotek här. C'est évident que vous allez trouver au moins un livre qui va vraiment vous plaire. Och jag är helt övertygad om att i det här biblioteket finns det minst en bok som ni skulle tycka var roligt att läsa. Parce que chacun de nous, on a des types de livres För vi har ju alla olika sorters böcker som vi gillar. et on peut ne pas aimer des genres. Och det kan ju hända att vissa typer av böcker gillar man inte Mais alls. vous allez trouver au moins un livre et vous allez voir que si tu as des difficultés, tu vas demander de l'aide et petit à petit, tu vas réussir à faire les choses. Och ni kommer att hitta böcker och om du tycker det är svårt att läsa så kommer du märka att du kan be om hjälp. Och sen allt eftersom så kommer det att bli lättare. Ok? Okej? Je compte sur vous. Hein. Ja, men då räknar jag med er. Applaudissements, s'il vous Nu plaît. vill vi ha applåder. Et n'oubliez pas, en grandissant les enfants, l'image que, en fait, pour marcher, il y a des difficultés. Donc les difficultés, c'est normal. Jag tycker ni ska komma ihåg den här liknelsen att det kommer att vara saker som är svårt i livet, men då tänker ni på att ni faktiskt har lärt er att gå. Et ce qui n'est pas normal, c'est d'affronter les difficultés. Och det som kan vara jobbigt det är ju att ta tag i de här svårigheterna. Ok. Tack så jättemycket. Fint att höra från er. Ni har ju förberett er jättebra för den här dagen, eller hur? Och jag har fått en lista med massa frågor som ni har skickat med. Det är jättekul. Så jag tänkte att jag ska gå över till några av de frågorna Donc il va passer au för att höra vad Lilian har för svar kring dem. Så här har vi en fråga. Donc il y a une question. Har du Non, mais il faut que ce blivit soit les enfants qui utsatt... posent ces questions. Nu hör jag inte jag. Non, c'est pas mieux que ce soit les enfants? Nu kanske? Nej. Il y a quelqu'un à l'intérieur. Finns de inne där? Jag gör någon sån här magisk grejer. Ja, jag tänkte... Spelar in Det är du som pratar. Vad har jag gjort? Jag provar. Jag hörs inte nu, tror jag. Det är inte okej.
It's Nu är vi okay? tillbaks. Ah. Ça marche Mina? Ouais, ça marche. Alors, den första frågan som jag tänkte fråga qui va te poser, är: c'est les questions des enfants. har du blivit utsatt för rasism eller fördomar på grund av ett misstag på fotbollsplanen i din karriär? Est-ce que tu es confronté à des réflexions racistes parce que tu avais fait une faute, une erreur quand tu jouais au football? Alors, lorsque je jouais au foot, malheureusement, oui, il y a eu des situations de racisme. Ja, när jag spelade fotboll så hände det ju tyvärr att jag utsattes för rasism. Mais c'était pas lié au fait que je fasse une faute ou pas. Men det hade inget att göra med om jag hade liksom gjort något misstag. En fait, il y avait des supporters qui faisaient le bruit du singe. För lorsque det fanns supportrar som gjorde apljud när jag hade bollen. faisait le bruit du singe lorsque je touchais la balle. Ah, t'as déjà traduit? Tu as été rapide. Ja, jag var snabb här. Tu es fantastique, Maria. Et en fait, les enfants, pourquoi les supporters faisaient le bruit du singe lorsque les personnes de couleur noire comme moi touchaient la balle? Och varför tror ni att folk gjorde apljud när jag hade bollen? Est-ce que vous savez? Vet ni varför? Qui peut me dire? Vem kan säga? Mademoiselle. Yes. Est-ce que je dois venir? Oui. Viens. D'après toi, pourquoi? Varför tror du att det är så? Je pense que c'est parce que Jag tror att det är så eftersom du är hudfärgad. peur de ta peau. Je pense que les gens Och så försökte de reta dig för att apor tror jag är ofta är bruna. je pense sont aussi bruns. Och sen kom jag inte på något mer. Et puis Mais- je pense pas et puis c'est ce que je pense. Non, mais déjà, c'est ce qu'elle pense, et je pense que c'est très important de donner sa réflexion. Ja, och det är som vad du tror, och jag tycker det är jätteviktigt att man berättar vad man tror. Nous sommes d'accord qu'il y a des chiens qui sont bruns. Vi är överens om att det finns stora hundar som är bruna. Et il y a des chats aussi bruns. Och det finns bruna katter. Donc, en fait, c'est pas parce que c'est une question de couleur. Jag tror inte att det är en fråga om färg. Parce que peut-être que vous ne le savez pas, les enfants. Pendant très, très, très longtemps, on a fait une hiérarchie entre les personnes selon la couleur de la peau. För jag vet inte om ni känner till det, men sen urminnes tider så har man delat in människor utefter deras hudfärg. On disait qu'il y avait une race blanche, Man sa att det fanns en vit ras, une race jaune, en gul ras, une race rouge, en röd ras une race noire. och en svart ras. Et en fait, la race noire était juste avant les singes. Och man hade placerat den svarta rasen precis före apan. Et pendant très longtemps, même dans les livres scolaires, on a comparé les personnes noires aux singes. Och under väldigt lång tid, och till och med i skolböcker, så jämförde man svarta med apor. Et c'est resté dans l'imaginaire collectif. Och det här på något sätt stannat kvar i folks medvetande. Et par exemple, on disait que la race supérieure était la race blanche. Och då sa man till exempel att den överlägsna rasen, det var de vita. Et donc, c'est pour cela qu'il faut faire très attention au racisme, parce que ça peut développer des complexes de supériorité chez certaines personnes. Och det som är farligt med rasism, att det kan vara så att vissa personer kan då känna sig överlägsna. Il y a des personnes blanches qui peuvent se penser supérieures aux autres. Vita personer kan tänka att de är bättre än alla andra. Il y a des personnes de couleur noire qui peuvent se penser inférieures aux autres. Och så finns det svarta personer som kan uppleva att de är sämre än alla andra. Alors, pour que tu puisses comprendre, toi tu es une jeune fille. Du är en tjej. Pendant des siècles, on a construit l'idée que les hommes étaient supérieurs aux femmes. Och under århundraden så skapar man en idé om att män var överlägsna kvinnor. Est-ce que tu savais ça? Visste du det? Ok. Ja. Ben, c'est la même chose qu'avec le racisme, c'est-à-dire qu'aujourd'hui encore, il y a des hommes qui se pensent supérieurs aux femmes. Och det är precis samma sak med rasismen. Att det finns idag fortfarande män som verkligen tror på riktigt att de är bättre än kvinnor. Pire encore, c'est qu'il y a des femmes
qui pensent que ce soit tout à fait normal que ce soit un homme qui prenne la décision dans la famille. Och det är till och med så att det finns kvinnor som tycker att det är helt naturligt att det är mannen som ska fatta besluten i hemmet. Là, je vois qu'elle n'est pas d'accord du tout. Elle fait comme ça. Nu säger jag, nej, det här Elle dit non, håller jag inte med om. qu'est-ce que c'est que cette histoire-là? Vad han Moi, avec snackar moi, om. ça va pas fonctionner comme ça en tout cas. Så här kommer det inte bli för mig i alla fall. Mais tu as raison, c'est très important. Och du har helt rätt, det är jätteviktigt. Et c'est pour cela qu'effectivement, il y a des gens qui font le bruit du singe contre moi, mais ils ne savent pas que c'est lié à une histoire. Och det är därför som det finns de som gör apljud efter mig, men de förstår inte att det här är knutet till historien. Voilà. Applaudissements pour votre Nu copine. får vi applådera. Merci. Elle faisait comme ça. Mais non, c'est pas possible ça. Vi har en fråga, eller? Je pensais, Kan det vara så att est-ce que c'est possible? ibland så gör publiken apljud fast de förstår egentligen inte varför de gör det? Les spectateurs ne savent pas pourquoi ils font Non. le bruit du Non. singe quand ils regardent. Ah non, ils savent pas, mais c'est lié à une Nej, histoire. precis. De förstår inte. Men man får gå tillbaka till historien för att förstå varför. Et c'est pour cela que je dis que le racisme, le sexisme, l'homophobie, ce sont des habitudes. Och det är därför som jag säger att rasism, sexism och homofobi, det är vanor, gamla vanor. Jag kan säga också att för mig själv som också har varit fotbollsspelare och är fotbollsspelare, så när jag var i 19-årsåldern och spelade på högre nivå än vad jag gör nu, så utsattes jag också för sånt här av publik i Sverige. Så det är någonting som finns i många delar av världen.